Det är något man måste göra. Så då gör jag det. Och det första jag väljer, det är att fortsätta att vara larvig och fjantig, kan jag säga. För jag tänker att bara för man är vuxen behöver inte betyda att man ska bli en surgubbe som ska stå och gnälla på att ungarna har liksom skorna på sätena på bussen och sånt där. För att vara vuxen behöver inte vara det. Man kan vara det ibland, men man kan också vara väldigt larvig och fjantig och barnslig. Det går jättebra. Och jag tänker fortsätta att vara ironisk och cynisk och dum i huvudet. Jag tänker att det är min förbannade rätt att få göra det också. Men skillnaden är väl att om man ska vara vuxen och göra det, då måste man också ta konsekvenserna av det. Alltså om jag ska härma Ulf Lundell, då måste jag också tänka på, vad tycker Ulf om det? Va? Är det så att Ulf kanske blir ledsen om jag härmar Ulf Lundell? Nu tror jag inte att han blir det. Han har släppt samma låt sedan 1975. Jag tror killen har uppenbarligen humor. Han kommer klara av det. Så jag tror inte att det är något jättestort problem. Och så väljer jag också att förlåta min mamma och pappa för att de kom hem på fredagskvällarna och började kröka istället för att ta tag i de här stora problemen. Jag kan tycka att jag var lite hård när jag dömde dem så hårt för det när jag var ung. Men man får inte glömma bort att den här domen, det var också det enda jag gjorde den dagen när jag var liten. Alltså jag hade inget annat på gång. Alltså jag sov fram till klockan 11 och så dömde jag mina föräldrar, så gick jag och la mig igen. Nu när man har varit vuxen ett tag och provat på det här med att jobba en hel vecka, då förstår man att man som vuxen måste få komma hem på fredagskvällen och somna framför Let's Dance med en halv kanna liksom Foot of Africa i magen. För annars kommer man aldrig att orka. Så enkelt är det. Så jag hatten av mor och far. Jag förstår verkligen hur ni har. Och så väljer jag också att skämmas över det här som att jag inte på något sätt kunde reagera eller liksom hjälpa till eller protestera mot det här kriget som pågick i forna Jugoslavien. Alltså bara 80 mil från Sveriges södra gränser så knuffar de ner hela barnfamiljer i massgravar. Och jag sitter här uppe och pöser och kan inte stoppa in 100 spänn på Radiohjälpens konto för att jag tycker att det är töntigt. Och det skäms jag för. Och jag vet faktiskt inte hur jag ska kunna titta mina barn i ögonen och förklara varför jag gjorde som jag gjorde. Det enda jag vet det är att jag gjorde fel och att jag skäms för att jag gjorde fel. Och jag tänker att om jag berättar det för dem så kanske de förstår att man ska åtminstone inte göra som pappa gjorde. För han gjorde dumt. Och fortsätter man då så här så tror jag att kanske i längden är det de här små besluten och de här små valen som gör att man blir lite mer och mer också. Sen väljer jag faktiskt också att bli lite nostalgisk i alla fall. Jag förstår att nostalgi räknas som omodern form av underhållning. Ni som är lite yngre som Charlotte tycker det är töntigt med folk som är nostalgiska, det fattar jag. Men glöm inte bort det att ni som är lite yngre, ni har heller inte varit med om så jävla mycket. Det får man inte glömma bort. Nej, för så är det att när man blir äldre så tänker man det här med nostalgi, det är lite mysigt ändå. Det är åtminstone något hjärnan känner igen. Ja, den här låten. Så blir man alldeles glad och hoppar upp och ner på Patricia. Eller vilken ställe man nu väljer bli glad på. Och jag tänkte faktiskt säga att jag ska bli lite nostalgisk i alla fall. För jag har ju stått här och dissat 90-talet rätt hårt och sagt att det var ytligt och cyniskt och ironiskt och så här. Och det var det. Men det var också skitkul. Det gjordes jättemycket roliga filmer och konst och det gjordes massa musik, alltså Pulp Fiction, vi klipper filmen bak och framlänges och du vet indie-poppen var etta på trackslistan, Kai Kindvall fattar inte ett skit, The Verve, vad är det för någonting? Och vi bara yes, jätteroligt. Och Damien Hirst stoppade ner stora hajar i formalin i England, det var liksom jätteknasigt. Och jag fick vara med på ett litet hörn här uppe i norra Sverige och hålla på med vårt tjafs här uppe. Och vi gjorde en massa skit, absolut. Vi gjorde en del grejer som faktiskt blev lite okej. Okay. Och jag fick vara med och göra det och jag är faktiskt stolt över det. För det var faktiskt också ganska roligt. Så jag väljer nu att bli lite nostalgisk i alla fall. Men som sagt, den här gången tar jag också konsekvenserna av mitt val. Shake.
Tusen tack. Jättetack. Hej. Tack så hemskt mycket för att ni hjälpte till. Trevlig lördag. Hej!